Bralla. Det är sånt där ord jag kan nästan inte säga utan att skratta. Det är inte det att jag gillar brallor eller byxor så mycket, även om livet kanske skulle vara svårt att tänka sig utan dem. Det är mer att ordet låter kul. Man kan känna sig dyster, man kan vara på dåligt humör och så tänker man Bralla.